Här är en fantastisk bok av Ando Hiroshige som har ett titelblad här där man ser titeln på boken och serien som alltså är 100 berömda vyer av Edo, huvudstaden då. Och jag har valt den här för att dels har den haft en väldigt stor betydelse för västerlandets konsthistoria och utvecklingen av den moderna konsten. Men också för att den här är helt fantastisk i sig själv. Och vi kan börja med att titta på den här bilden som föreställer så kallade umeblommor som är en sorts plommonsläkting. Hela den här boken alltså består av över 100 träsnitt. Och serien är gjord i första hand av Hiroshige nummer 1 men ett fåtal inslag också av hans efterträdare Hiroshige nummer 2. Och det är just den här bilden med plommonblom eller umeblommor som man egentligen mer korrekt ska säga, så kan man se det som är så typiskt för Hiroshige under den här tiden. Och det här är då 1856 till 1859 som den här serien är gjord. Nämligen att han har valt att verkligen nästan som överdriva det här trädets konturer, former. Det blir ett starkt formspråk där han har valt ett speciellt utsnitt av verkligheten. Han har inte valt att fokusera på människorna som går runt och tittar på de här vackra blommorna, utan han har verkligen fokuserat på det här knotiga trädet och dess blommor. Och hela den här serien i stort visar på landskap och stadsmiljöer. Men det finns alltid mänsklig närvaro här, så även om inte människorna är så stora på bilderna oftast, så är de alltid viktiga och med på varje bild på något sätt. Men det här träsnittet finns i flera västerländska konstnärers samlingar och har påverkat den framväxande moderna konsten i väst under sent 1800-tal. Den kanske mest kända bilden av det slaget då, det är en bild som Vincent van Gogh blev så pass influerad av så att han till och med gjorde en direkt kopia av den. Och den finns att se då i hans version som var oljemåleri. Ytterligare en sån där klassisk bild som många nog känner igen, det är den här bilden av tranor på ett fält lite utanför då staden. Den japanska tranan som har blivit som en symbol för Japan har ju en symbolisk betydelse då, på många sätt. Står för långt liv till exempel. Och här ser man den i väldigt dramatisk form med vingarna som breds ut här över halvan av bilden. Och väldigt fin version faktiskt av träsnitt eftersom det är en relieftryck på fågelns vita fjäderdräkt. Vilket betyder att det är ett lite mer påkostat träsnitt. Jag tänkte vi ska titta också på den här bilden som är också ganska känd faktiskt. Det är en bild av en känd plats på sin tid som heter Benten-templet. Och det ligger här ute. Idag är det en flygplats, Haneda flygplats. Men det som är speciellt med bilden det är ju att Hiroshige har inte valt att fokusera på det här som är den vackra vyn egentligen i landskapet, utan han har valt ett helt annat mänskligt perspektiv. En färgkar som dels håller i sin utrustning när han ska föra framåt båten då, men också hans eget ben, själva håriga benet på färgkaren. Och det här måste man ju säga är ett ganska djärvt grepp. Det här utsnittet av verkligheten helt enkelt, som är någonting som också påverkade många västerländska konstnärer under 1800-talets andra halva. Den här serien 100 berömda vyer av Edo, det var faktiskt inte den första boken i sitt slag, utan det fanns en föregångare på 1820-30-talet som avbildade också berömda platser, ungefär som en guidebok. Och här har Hiroshige avbildat en plats med ett otroligt speciellt vattenfall där man kan bada. Och här finns i originalet så att säga, guideboken som han blev inspirerad av, så finns också den här bilden faktiskt i en liten annan version då av en person som heter Hasegawa Settan.
Jag valde den här boken, 100 berömda vyer av Edo, av Hiroshige, för att jag verkligen uppskattar hans sätt att komponera bilder. Hiroshige har ju en helt ojämförlig, djärv stil och det uppskattar jag väldigt mycket.